Och tack så mycket för att vi blev inbjudna här. Vi är lite kanske vid sidan om från forskning och arkiv, men vi sysslar mycket med det här och har gjort det under lång tid. Jag är som sagt professor i filmvetenskap vid Göteborgs universitet och har de senaste 25 åren studerat relationen mellan film och historia, eller hur film skildrar det förflutna. Och de senaste 15 åren har jag framförallt studerat hur film i lokala och regionala sammanhang används. Och då handlar det framförallt om film utanför biografen. Alltså det är olika former av dokumentärfilm, amatörfilm, reklamfilm och så vidare. Och idag ska Kalle och jag dela med oss lite av våra perspektiv från våra respektive institutioner. Alltså vi kommer inleda lite med de sammanhangen vi verkar inom. Och sen så ger vi några exempel på vad vi gör inom det här nya bildade centrum som inrättades av rektor förra våren. Vi är ett centrum vid GU i 6 år nu och vi hoppas att efterhand kunna permanenta den här verksamheten så att vi blir en nod och en resurs för olika former av visuellt inriktad forskning. Eller jag kanske ska säga ibland audiovisuellt, för att ljudet tycker jag är synnerligen viktigt när det gäller immersiva medier. Så jag ska börja prata lite om GPS 400 där jag är föreståndare och hur vi arbetar. Kalle får gärna byta bild. Och då hoppas jag att alla ser denna. Det här är alltså ett ständigt växande centrum där vi jobbar och samverkar med mängder av olika aktörer, både innanför universitet och lärosäten, men framförallt med alla ni inom ABM-sektorn och inte minst även med civilsamhället. Och i grundläggande kan vi säga att vi testar och utvecklar innovativa visuella metoder och modeller. Vi försöker öka allmänhetens delaktighet i det här och intresset för visuell kunskapsproduktion. Och det hoppas vi då innebär att vi producerar empiriskt verifierbara och generaliserbara resultat. Att allting är arkivdrivet, så att i de modeller och metoder vi använder så använder vi hela tiden empiriskt verifierade information som i sin tur då leder till så korrekt som möjlig kunskap om det hela. Naturligtvis präglas det av många olika omständigheter, men vi försöker att jobba på detta viset. Och i huvudsak handlar detta alltså om lokala och regionala kulturer och kulturer i Göteborg och i Västra Götalandsregionen. Och du kan gärna byta bild, Kalle. Och de här tre övergripande verksamhetsområdena vi har är då ett kvantitativt kartografiskt där vi utvecklar metoder och modeller för att identifiera, kurera, till och med ibland geotagga, analysera och visualisera olika typer av material och metadata. Det kvalitativa och historiografiska är där jag själv är mest verksam, gör kritiska analyser och inte minst teoretiska prövningar av datasätt, metoder, modeller och tidigare former av liknande verksamheter. Så vad gör vi egentligen och hur har det förändrats, inte minst med den digitala teknikens utveckling, där vi jobbar mycket med big data nu, vi är på väg in i flera olika delprojekt. Slutligen har vi ett utvärderande etiskt och demokratiskt där vi granskar och vidareutvecklar samtliga aktiviteter vi gör, och det gör vi också då gärna med representanter från civilsamhällets olika grupper och delar. De här tre delarna har efterhand utmynnat i någon form av grund för vår verksamhet, och de arbetades fram i våras, bland annat tillsammans med Monica som är här och även Gabriella och Fredrik som är med på detta mötet, det vill säga alltså från Chalmers, representanter från Chalmers och RISE, i en större ansökan vi la in till VR i våras, där vi hoppas kunna studera och se hur vi tillsammans kan samverka för nya former och modeller och metoder kring det medierade Göteborg från 1880 till 1980, ett sekel där vi försöker nu hitta så mycket som möjligt av empiriskt material. Kalle, du får gärna byta.
Det här är några av de pågående delprojekten vi har och dessa är samtliga just nu externfinansierade. Och vissa är på väg att avslutas. Vi kommer att publicera två böcker i nästa år och flera olika utställningar under jubileumsåret. Och istället för att jag går in i detalj på dessa så finns de beskrivna på vår hemsida. Så ni ser länken här under där ni kan gå in och titta. Det som kanske hittills vi har testat tidigt och som är mest relevant för det här sammanhanget kan ni bara Hukus Götaplatsen och eventuellt också den detektiva avdelningen och sen även då ett kommande projekt som Kalle ska prata om. Kalle, du kan gå vidare. Vi jobbar som sagt också naturligtvis med de nationella institutionerna och vårt centrum, redan innan det blev centrum så blev vi delaktiga i en större utredning som lämnades till både utbildnings- och kulturdepartement. Där vi inventerade och gick igenom vad finns det för audiovisuella samlingar i Sverige som ju framförallt då är analoga och vad innebär det nu att vi ska digitalisera detta och hur kan vi göra detta på bästa sätt där samtliga stora aktörer inom ljud och bild fanns med. Detta är någonting vi nu bygger vidare på och de stora nationella arkiven, museerna, biblioteken och så vidare hjälper oss ju framförallt med att tillgängliggöra material men också att långsiktigt förvara det. Och en av de aktörer som vi då jobbar mycket med och inte minst lokalt med deras avdelning är just Riksarkivet, Landsarkivet i Göteborg. Är det Kalle som kan ta över? Så där hörs jag. Japp, jag heter Carl Magnus Johansson, jobbar som arkivarie och funktionsansvarig i Göteborg för Riksarkivets verksamhet där, för en verksamhetsgren som vi kallar för främja kunskap och mottagna arkiv. Och i det begreppet ryms då bland annat programverksamhet, kontakter med forskarsamhället och så vidare. Och det är en av anledningarna till att jag är med den här presentationen tillsammans med Mats, därför att jag jobbar i den samverkan som Riksarkivet har då lokalt och regionalt med GPS 400. De flesta av er känner säkert till vad Riksarkivet är för myndighet, Statens arkivmyndighet i Sverige. Jag ska bara nämna lite övergripande om hur vi arbetar, framförallt då på platsen i Göteborg. I Göteborg förvarar vi ungefär 10 hyllmil arkivhandlingar. Så att det är en enormt stor informationsmängd som finns här. Bland annat då givet dagens tema som handlar om kulturmiljö och stadsutveckling så kan vi ta en titt på bilden vi ser till vänster i bild med tjocka räkenskapsböcker för Göteborg från mitten av 1700-talet som kan användas som källa till att tolka och förstå hur staden sett ut och fungerade. Någonting som är väldigt viktigt i vår verksamhet och som vi är stolta över att kunna förmedla när vi pratar om Riksarkivet det är ju att det finns en grundlag i Sverige, tryckfrihetsförordningen, som garanterar att arkiv som utgörs av gammal myndighetsinformation ska lämnas ut till allmänheten. Det är grundregeln. Och det görs bland annat på det här sättet i vår läsesal. Här sitter ett par ekonomihistoriker faktiskt längst fram och studerar just den här typen av räkenskapsböcker som jag tidigare visade en bild på. Och vi har till den här läsesalen i centrum ungefär 9000 läsesalsbesök varje år. Så det är många som använder arkivet på det här sättet. Men såklart också så är det många som sitter hemma om nätterna och andra tider på dygnet och använder arkiv, bland annat många släktforskare men även andra. Och i Riksarkivets digitala forskarsal där finns tillgängligt ungefär 100 miljoner digitala bilder av arkivhandlingar. Så det är enormt stor arkivskatt som finns digitalt tillgängligt som digitala bilder. Detta utgör dock bara ungefär 5% av Riksarkivets totala förvarade arkivmaterial, men ändå en god resurs. Då lämnar jag över till Mats igen. Ja, då ska vi se. Den här har vi nog haft, va, tror jag.
Nej, det har vi inte, förlåt. Det är jag som är fel. Nej, jag glömde inte, säga en sak. Jag glömde att säga en sak. GPS 400 står för Göteborgs kulturer på stan. Vi jobbar väldigt mycket med att försöka på plats i stadsrummet även presentera våra pågående projekt, men även naturligtvis resultaten därifrån. Jo, det vi koncentrerar oss mycket på är just hur olika medier förmedlar det förflutna. Och den historieförmedlingen försöker vi då gå in på tre olika sätt. Att vi först tittar på informationen och försäkrar oss och går igenom. Alltså vad är det för information som ligger till grund för de olika typerna av förmedlingarna. Därefter så är vi väldigt noga med att titta på hur det immersiva, till exempel immersiva mediers berättande om det förflutna fungerar. Och vi vill särskilt identifiera vilka historiska berättelser det i sin tur sen både prioriterar men kanske även exkluderar hos oss som ser detta. Och slutligen så vill vi då analysera vilken typ av kunskap de här omslutande och nedsänkande historieförmedlingarna genererar hos individer och grupper men även institutioner, det vill säga hur jobbar olika institutioner med det här utifrån de berättelserna man gärna vill berätta och vad saknar vi i detta och vad kan eventuellt forskning och arkiv bidra till ytterligare. Du kan ta nästa bild, Kalle. Och då är det alltid bra att utgå ifrån hur vi rent officiellt och myndighetsmässigt beskriver vad olika saker är. Orden är viktiga och detta är alltså Språktidningens senaste beskrivning av vad immersiva medier är. Du kan klicka fram ett steg till, Kalle, för att det jag nu först vill diskutera utifrån det här citatet är det här med att befinna sig på plats och vara fysiskt närvarande. För att det är väldigt intressant att man avslutar detta citatet med en digital kontext, för vi menar ju att detta har skett sedan lång tid tillbaka. Jag minns också att en annan deltagare här, Viktor Lindbäck på Digikult för några år sedan, gjorde en väldigt bra historisk genomgång i hur ofta och länge immersiva medier har fungerat. Och därför naturligtvis studerar vi väldigt mycket filmen som ett immersivt medium på olika sätt. Och vi gör det då som jag sa framförallt med koncentration på Göteborg. Jag kan byta bild, Kalle. Och där jobbar vi utifrån begreppet The Archive City. Alltså vi ser mer och mer platsen som vi studerar som ett arkiv i sig. Den fysiska platsen är en dimension som hela tiden kräver att vi på olika sätt förhåller oss till den. Och om man börjar själv rannsaka sig själv hur man exempelvis rör sig i Göteborg. Man går till jobbet enligt samma rutor och samma vägar och sådär. Det är precis så arkiv också fungerar. Vi går åt vissa håll men undviker ofta andra. Det kan vara omvägar och allting. Så vi försöker problematisera hela idén med plats utifrån ett arkivariskt perspektiv. Och du kan byta igen, Kalle. Och det här influeras delvis om för ett tiotal år sedan. Jag jobbade rätt mycket med kollegor i Liverpool och vi har bjudit in Les Roberts som är en av dem som har jobbat med det här mycket utifrån filmens relation till plats och hur rörliga bilder och beskrivningar av olika urbana platser kan användas. Och där han då också är inne i att verkligen titta på hur vi kan, som han skriver, alltså både bo och utnyttja platsen som ett boende, men också en plats där vi kan gå över att börja göra arkivet. Alltså vi bidrar ju till hur staden som ett arkiv fungerar utifrån hur vi brukar det. Så stadsbruk är vi synnerligen intresserade av. Så om vi då ska sammanfatta lite och kan ta nästa bild och syn på immersiva mediers historieberättande. Så kan man kanske först då fråga sig varför de används i audiovisuella former av historieberättande. Och ett positivt skäl är ju naturligtvis att de väcker intresse om det förflutna och vi upplever det som att vi är på plats. Men det gör i sin tur att det är svårt att tänka bortom de här affektivt utlösande skildringarna. Och det innebär ju i sin tur nästa fråga då att vår kritiska granskning av det här blir svårare. Det blir svårt att
förstå och granska fakta och trovärdighet hos skildrade kulturer, kulturer av kulturmiljöer, om man inte hela tiden ställer sig på avstånd från de olika typerna av invasiva historieförmedlingarna. Och om vi fortsätter att bejaka den här ofantliga teknikens olika möjligheter utan att kritiskt granska det hela tiden, så kan det leda, tror vi, till en viss likriktning av hur även minnen och minneskulturer skapas, förmedlas och förvaltas, men också hur de eventuellt kan försvinna, förändras och falla i glömska. Alltså, vi använder tilltalande motiv, perioder, frågor, kända byggnader som jag tror det också diskuterades utifrån något spel, alltså, vilket hela tiden gör att vi exkluderar en massa. Och då är det då frågan hur vi kan utmana det här. Och då menar vi att då bör ju hela tiden deras tekniskt reglerade historiografi, alltså sättet de skriver historia, utmanas av dels arkivdrivna forskningsfrågor med olika typer av teoretiska ingångar, men kanske också väldigt mycket utifrån samverkande medborgarforskning. Och där har vi börjat jobba mycket, att vi måste utnyttja folk som bor och även är i detta stadsarkivet, i arkivet, i staden. All deras kunskap, deras erfarenheter måste vi ta tillvara på ett helt annat sätt, så vi också kan bidra med alternativa lösningar som kan göra immersiva mediers historieberättande mycket mer komplext och mångfacetterat. Och då har vi ett exempel på det, Kalle, hur vi har jobbat. Precis, precis som Mats varit inne på, så bygger många GPS-projekt på att både förmedla kunskap men också att analysera själva förmedlingen och visst och kritiskt granska den. Och jag ska berätta lite grann om ett projekt som då har gjorts i samverkan med ett GPS-projekt som heter Filmens Göteborg. Jag tänkte börja med att ligga kvar lite grann på den här bilden för att plocka med oss en del frågor in i den korta presentationen av det projektet då. Dels den första frågan som rör då just audiovisuella immersiva medier. Och då tänker vi, givet mans historiska tillbakablick där som filmhistoriker, på filmen som ett audiovisuellt immersivt medium. Och hur den i sig påverkar vår analys och förståelse av det förflutna. Nästa punkt, hur den påverkar vår kritiska granskning av fakta, trovärdighet, minnen, minneskulturer. Men också vad vi kan göra för att lite grann analysera och utmana kunskapsmässigt den här förmedlingen. Och det jag hade tänkt att prata om i några minuter, det är ett utställningsprojekt som genomfördes då inom ramen för GPS-projektet Filmens Göteborg under 1900-talet. Och jag säger det redan nu så att ingen blir upprörd, att det här är ett utställningsprojekt utan några nya tekniska immersiva medier och digitala modeller och så vidare. Men däremot så kände vi att det var relevant att prata lite kort om det i den här presentationen. Återigen med utgångspunkt i att filmen kan ses som ett immersivt medium, men också för att genom den utställningsprocessen som vi jobbade med förstå hur vi kan skapa en distans både genom medskapare och besökare av utställningsrummet. Utställningen utgick från en specifik film som spelades in på hösten 1964 som heter De spränger i min stad, i mitt hjärta. Den handlade om en specifik stadsdel i Göteborg, Östra Nordstan, som just vid det här tillfället stod inför en radikal omdaning. Man skulle helt enkelt riva hela gamla stadsdelen för att bygga upp en ny stadsdel som kom att se ut så här. Alltså ett shoppingcentrum, vid den tiden Nordens största shoppingcentrum. Och alla som någonsin har varit i Göteborg och kommit till Göteborg med tåg har säkert gått igenom Nordstan och känner till den här miljön. Men ni som har gjort det, ni har säkert också tänkt steget längre och förstått att så har ju platsen inte alltid sett ut. Utan snarare så är den platsen, Östra Nordstan, en av de ursprungliga stadsdelarna i Göteborgs gamla stadsplan från 1620-talet, även om vi här visar då en karta från 1791.
Och när filmen spelades in 1964, då såg stadsdelen ut så här med hus som var uppåt och ibland drygt sekel gamla. Men det var en förfallen stadsdel som var förslummad, och man bestämde sig då för att ett antal byggherrar att zona expropriera och riva hela stadsdelen för att bygga köpcentrum istället. Utgångspunkten för filmen, det var då helt enkelt att skildra och lite grann dokumentera den kultur, de människor, de verksamheter som skulle tvingas bort från den här stadsdelen i samband med saneringsprojektet. Det vi gjorde när vi skapade då ett utställningsprojekt, det var att lite grann inspireras av bland annat Maria Linds kuratoriella tankar kring arkivutställningen. Det vill säga arkivutställningen som någonting som lite grann ställer sig i motsatsställning till berättelsen, den fixerade narrativa, och istället se till kopplingsmöjligheter och kanske alternativa eller rent av subversiva läsningar. Vi bjöd in en deltagargrupp från allmänheten för att titta på filmen, sjunka in och bli översköljd av filmen så att säga, för att tala immersivt. Och särskilt med en uppmaning om att notera eller känna efter detaljer i filmen som de skulle vilja veta mer om. Eller fördjupa sig i, eller kanske nyansera. Och sedan skapade vi ett antal workshop-tillfällen i arkivet där vi hjälpte deltagarna att beforska, skapa forskning, ny kunskap om de spåren i filmen som man ville utveckla helt enkelt. Forskningsrapporterna från deltagarna överlämnades sedan till en studentgrupp vid designutbildningen vid Göteborgs universitet. Det här ledde ju till ett intergenerationellt möte och en väldigt spännande process där man skulle då göra tillägg och ta hand om varandras både forskningsresultat och upplevelser. Och i januari 2019 så kunde vi öppna upp en utställning om Östra Nordstan som då hette Där ingen ska bo. Och filmen stod i centrum. Filmen var central i utställningen och allting emanerade från filmen som ett immersivt medium. Och här har vi då också använt filmen som format i utställningsmediet. Just här då formgivet som ett semipermeabelt membran som man då kan stiga in ifrån utsidan så att säga för att närma sig arkivet. Och det som vi ville säga lite grann genom att berätta om detta i den här presentationen är väl just att se till filmmediet som ett format i utställningsmediet med det här kuratoriella angreppssättet för att se möjligheter att skapa en kritisk distans i utställningsrummet. Ett väldigt kort exempel, väldigt konkret på hur det här gick till. I filmen fanns en sekvens där vi ser längst till vänster en man som heter Oskar blev intervjuad. Han och hans familj hade haft en här ekiperingsaffär i Östra Nordstan sedan sekelskiftet 1900. Han pratade på ett lite lustigt sätt nästan lite förlöjligande sätt om glädjeflickorna som hade funnits där i stort antal, alltså om prostitution. Det var tre personer i deltagargruppen som fastnade för detta och ville veta mer, ville nyansera, forskade i arkiven, det är det vi ser på mitten bilden här, och förstod att det kanske inte var en så lustig historia det här. Man kom in på reglementeringspolitiken och här välja begränsningarna som fanns då rent juridiskt för prostituerade kvinnor vid förra sekelskiftet. Och det här medierades i utställningen genom den illustrationen som vi ser till höger då, med kvinnan som subjekt som en klippdocka med också den väldigt torra lagtexten, förmjukande lagtexten, synligt sammankopplad med det. Lämnar över till Mats. Ja, och då handlade det just om alltså hur kan då ett immersivt medium, till exempel som filmen, alltså hur berättar det? Vad är det som erbjuds och vad är det för känslor som skapas? Vi försöker alltså mer och mer titta på hur olika former av historieberättande fungerar både kognitivt och emotionellt. Och det är här jag menar att ljudet är så viktigt. Alltså i filmens, det blir ju en markant förändring när surround-system kommer i svenska och världens biografer utifrån att vi som åskådare sätts i mitten av händelserna. Det är en form av omslutning där som
mycket, mycket tydligt bygger på hur ljud fungerar och det nästan taktila och viscerala genomslaget det kan få när vi upplever det här. Så vi försöker också mer och mer titta på alltså, narrationsteori, hur berättande fungerar. Och då kan du byta, Kalle, gärna. För då ska vi förstå detta, så är det alltså just berättandet. Vilka strategier, vilka berättargrepp används när man försöker föra fram någon form av historia om det förflutna. Och inte de berättelser som sen vi skapar, för det är så individuellt, utan det handlar mycket mer om vilken form av audiovisuell retorik och vilka typer av val man gör och grepp man gör, perspektiv och så vidare. Och här bygger jag mycket på en av de käpphästar jag har hållit på med väldigt länge sedan 80-talet, Edward Branigan. Alltså just att narrative is a perceptual activity, att vi verkligen måste förstå att en berättelse är vår aktiva handling att perceptuellt ta emot någonting, ställa hypoteser och börja skapa en förståelig struktur av det vi ser. Vi fungerar så kognitivt och det har vi gjort i alla tider. Det måste vi komma ihåg när vi tänker på hur immersiva medier fungerar just utifrån deras enorma påtaglighet. Och du kan gå vidare här, där är ett annat citat jag bara just kring hur filmen har diskuterats mycket just i här, hur vi projicerar illusioner, som den här boken heter. Och här tycker jag det är viktigt att vi förstår att det är någon form av ständig nutid som sker när vi är inne i de här, när vi blir så upptagna i det. Och som jag tidigare sa, det här är den stora möjligheten och jag tycker nyttan med immersiva medier. Den kan verkligen väcka intresse för någonting hos en publik för att man själv blir delaktig. Det blir någonstans nästan ställföreträdande vittnen som tar del i de här faktiska händelserna. Du kan ta nästa då. Utifrån lite hur vi då, alltså några punkter som vi kan gå igenom sen. Jag tror det är viktigt att just tänka på att ju mer historiskt trovärdiga de är, desto mer intressanta och användbara blir de även när vi ska prognostisera. Och jag tror också det är viktigt att förstå platserna vi studerar även som arkiv, inte bara som någon sorts geografisk specifik mod. Sen tycker jag det är viktigt att vi i samverkande diskussioner kring den här nätverksträffen, alltså verkligen träffas över olika gränser för att hitta nya sätt att studera och kanske revidera och konfrontera olika typer av frågor. Och där tror jag att samverkan framförallt mellan myndigheter, ABM-sektor, civilsamhälle och naturligtvis forskning är avgörande för att vi ska kunna förstå det här bättre. Och ytterligare då ett exempel på medborgarforsknings betydelse och hur centralt det kan bli när vi nu börjar få allt bättre olika typer av digitala verktyg, ska Kalle nu exemplifiera. Precis, vår tid börjar väl snart att ebba ut, men jag tänkte ta ett par minuter för att prata ytterligare om ett ytterligare GPS-projekt där vi samverkar. Och jag tänkte återigen plocka upp ett par trådar i Mats sista bild där. Dels under punkt 1, hur viktigt Mats ser att projekt kring immersiva media är empiriskt förankrade. Men också sista punkten, att inkludera medborgarforskning. Att helt enkelt se till dels hur vi kan som olika aktörer bidra till att skapa medskapande och engagemang, men också faktiskt bjuda in till att ta del av de kunskapssystem som finns i olika communities och i lokalsamhället. Och det jag hade tänkt att avsluta med att prata om, det är det GPS-projektet som heter Detektiva avdelningen, transkribering, inventering och visualisering av polisrapporter och fotografier i Göteborg. Och framförallt en del som knyter an till en fråga utifrån de här punkterna som Mats listade upp.
som man, det är lite grann en önskelista då kan man säga från forskningen på immersiva medier. Hur måste arkiven svara upp mot att kunna tillgängliggöra arkivinformation så att immersiva medier kan bli empiriskt förankrade? Men ni såg tidigare och jag hörde min presentation om att 95% av vårt arkivmaterial måste man ta del av i våra läsesalar som handskrivet material på papper. Det är ganska svårt att bearbeta det in i digitala modeller och så vidare. Så det här är någonting som arkivinstitutioner behöver svara upp mot och förstå vilken data behöver ny teknik för att kunna utveckla det här området. Och det har vi nu testat då. Det är ett projekt som dels finansieras av Vinnova men också då ett samverkan mellan GPS och Riksarkivet. Där vi använder oss av en ny teknik som heter handwritten text recognition. Det vill säga maskininlärning för att skapa möjlighet för automatiserad transkribering av handskriven text. Och det arkivmaterialet som vi jobbar med i det här projektet är polisrapporter från detektiva avdelningen vid Göteborgs poliskammare 1868-1902. 35 ganska så intressanta år i Göteborgs stads historia där befolkningen till exempel växer med 2,5 gånger och präglas av stora skeenden som urbanisering, industrialisering och emigration. Det här materialet utgörs då av 22 400 sidor. Som ni förstår så skulle det ta otroligt lång tid att transkribera manuellt. Men vi har då riggat ett projekt för att testa att ta hjälp av HTR-modeller för att tillgängliggöra. Och målet är ju att all den här arkivinformationen ska vara fritextsökbar men också kunna användas i datadriven forskning och bli maskinläsbar och bearbetbar, till exempel när man skapar digitala modeller. Skillnaden eller effekten som det här projektet ger är ju radikal om man jämför med hur tillgängligheten har varit, det vill säga att man får titta i arkivförteckningen i nationella arkivdatabas, beställt fram en sån här bok som innehåller kanske 400-500 uppslag. Och det enda vi vet om den i det digitala registret är vilket år den är skriven. Ingenting om dess innehåll, vilka personer som finns där, vilka platser som beskrivs eller vilka händelser och förlopp som presenteras. Men genom då ett projekt där vi använder oss av maskininlärning, handwritten text recognition och citizen science så har vi skapat en process där vi i flera steg remedierar den här arkivinformationen till fritext sökbar och maskinläsbar data. Och här ser vi ett möte som vi haft då med vår deltagargrupp, fantastiskt kunnig och intresserad, som verkligen bidrar en förutsättning till att vi ska kunna genomföra det här projektet. Och där har vi då ett webbinterface där deltagarna bjuds in för att vara med, huvudsakligen då för att rätta den automatiserade transkriberingen. Vår HTR-modell eller vår algoritm skapar en 97% korrekt transkribering, vilket är en väldigt hög siffra givet den här metoden, men vi vill ha det så nära 100% som möjligt och där hjälper deltagarna med att tyda och tolka. Potentialen är enorm för att använda den här arkivinformationen i den nya formen. Pratar vi bara utifrån dagens tema och kulturmiljö och stadsutveckling och även så som vi har tänkt använda den i GPS-projektet så blir det helt möjligt att systematiskt studera stadens kanske lite mer dolda rumslighet. Man kan titta på plank som omgärdar innergårdar och vindsgrupper, portuppgångar där prostituerade bor eller kök där arbetarhustru sitter och dricker kaffe och så vidare och så vidare. Så potentialen är enorm, men också vilket vi vill lyfta fram då i den här presentationen, det här kanske är en förutsättning för att skapa arkivdrivna och empiriskt förankrade immersiva medier. Lämnar jag över till Mats. Ja, det är bara en liten sista. Alltså, vi kommer ju att fortsätta med det här och på grund av covid-19 så har vi ju två gånger nu fått skjuta fram datumen för vår konferens där vi faktiskt vill verkligen försöka att träffas i realtid. Så nu är det nya datumen 12-14 oktober
ni hittar mer information på vår hemsida om det. Då kommer flera av våra samarbetspartners och de som ingår i våra olika delar att vara med, bland annat förhoppningsvis Monica Gravella och Fredrik. Dessutom kommer det folk från bland annat Victoria and Albert Museum i London, kollegor från kontinenten som jobbar med den här typen av digitala frågor. Konferensen fokuserar dock samverkansprocessen denna gång, inte minst utifrån en sak som jag tycker var viktig i förmiddag som Erik Johnson sa, och det är just alltså demokratiaspekterna här. Vi jobbar väldigt mycket med media and information literacy och eller media och informationskunnighet, och tillsammans med regionen håller vi nu på att verkligen anordna och jobba tydligare kring detta och använda också våra olika delstudier i att adressera demokratifrågan i det här. Dels hur vi når, vem vi når ut till, men också naturligtvis vad är det egentligen vi skildrar i de här olika formerna av medieringar. Så. Bra. Tack så mycket. Visst var det så, Mats, att det var väl de här dagarna som ni skulle egentligen ha haft den här konferensen? Ja, det var det. Vi skulle ha haft 6-8 och först skulle vi haft det i mars. Så att det blir det är en immersiv covid här just nu. Ja, precis. Det har kommit några frågor här. Vart går gränsen för immersiva medier? Kan en bok också fungera som ett immersivt media? Och varför inte bara använda begreppet medier i detta sammanhang? Ja, och medier är ju inte så litet heller. Jag tycker ju att det här handlar ju om varseblivning. Återigen, alltså, narrative is a perceptual activity. Jag menar ju ibland kan jag, beroende på hur jag upplever min omgivning, känna mig omsluten av någonting. Alltså, det här är ju ett grundläggande sätt i hur vi fungerar. Ja. Där vi då mycket litar på det visuella. Mm. Men jag kan inte nog påpeka att ljudets inverkan på att jag även faktiskt börjar uppleva som att jag är närvarande har väldigt mycket med det auditiva genomslaget att göra. Men vi är ju annars så navigerar vi ju visuellt dagligen, så att självklart det är ju en som vi brukar prata, alltså blurred boundary, alltså det är en väldigt svår och icke-definierbar gräns som jag inte alltid tror finns, utan det handlar nog mer om konvergens, var immersivt slutar och börjar. Jag tänkte den där filmen ni nämnde, Där ingen ska bo. Vad det är, var det en dokumentär eller var det en spelfilm? Ja, precis. Där ingen ska bo var utställningens titel, men filmen heter poetiska titeln De spränger i min stad i mitt hjärta. Ja, så var det, precis. Det missade jag att säga, att det är en 30 minuters dokumentärfilm. Ja. Regi av Lars Ulvenstam och produktion av Bengt Ryland. Jag tänker att det kanske kan vara skillnad också mellan om det är dokumentär eller om det är spelad film. Ja, det spelar roll, men ännu mer spelar det roll vilken version som våra arkiv sparar. För jag vill bara kort nämna att vi hittade denna versionen hos Göteborgs stadsmuseum när vi inventerar. Vi har ju projektet går igenom lokala och regionala filmsamlingar som bara ligger på hyllorna, och vi digitiserar dem och sen börjar vi jobba med dem digitalt. Och hos Stadsmuseet hittade vi en kopia av detta som de hade köpt redan på 60-talet, som visade sig vara 2 minuter längre än den nationellt bevarade kopian hos Sveriges Television. Sveriges Television trodde att man hade den korrekta kopian, men vi hittade den istället i Göteborg. Så det handlar, dokumentärt funktion är ju faktiskt där Blurred Boundaries, det finns till och med en bok som heter så, just om skillnaden spelfilm och dokumentärfilm. Dokumentärfilmer är ju otroligt genomförda på samma sätt. Det är samma typ av berättargrepp. De kan ju bygga på olika saker, men där är ju lika mycket berättande där. Så att gränserna de suddas ut överallt. Så kan, och det är därför vi måste få distans till det här, så att vi inte går i fällan att att känslorna tar över för mycket. Det är någon som lyfter här, det kanske är läge att ta fram en immersivitetstrappa, typ participatory ladder, alltså graden av immersivitet klassificeras.
Där är ju, vi jobbar mycket med just nu när vi försöker, för att jag försöker alltid visualisera begreppen vi jobbar med, och vi har ju i något projekt har varit flera som har jobbat samman och kommit fram till alltså koncentriska cirklar där vissa saker är gemensamma områden för samtliga cirklar, andra är det mellan olika, så det går in i vartannat, och det är där jag tycker det intressanta är, för så ser det ju ut runt om oss hela tiden. Men så efterhand lär vi oss att navigera i de platserna vi bor på och uppfatta dem som konstanta, och att det är där och jag går så. Men det här förändras ständigt. Därför tycker jag de här översvämningsscenarierna är intressanta. Så att verkligen rota om och utmana hur alltså det var någon sak, krocktesta detaljplanerna pratade Jean, och jag tycker alltså att det skulle finnas någon form av att krocktesta de immersiva mediernas empiri. Alltså att verkligen krocktesta även modellerna vi gör. Historiskt. Ja, tack så mycket hörni, Carl Magnus och Mats. Väldigt intressanta perspektiv på det här med immersivitet tycker jag. Som är viktigt också att få in.